Har du en fråga så ställ den till mig, så lovar jag att jag ska svara till dig. Fråga Challe på vardalesbisk.nu. Vardalesbisk.nu. Välkommen till Fråga Challe. Den här gången så kommer jag ta upp massa roliga frågor faktiskt. Ni har varit så duktiga på att skriva frågor. Jag börjar med en fråga av Rebecka. Jag ska läsa här. Jag gillar en tjej som går i min parallellklass. Jag tror hon gillar mig också för hon är ganska på. Men jag undrar hur jag ska göra för att visa för henne att jag gillar henne. Jag vill ju inte precis skrämma bort henne eller så. Men jag tror hon gillar tjejer med. Och då jag kom ut så blev hon liksom lite mer intresserad. Eller hur man nu ska säga det. Så, hur tar man första steget och visar att man gillar någon? Okej, här kommer mitt svar på din fråga. Du kan använda blickar för att berätta för den här tjejen att du är intresserad av henne. Du kan även använda uppmuntrande ord. Till exempel som snygg tröja eller fan vad du är snygg i året idag. Du kan ge henne någonting. Det är lite det jag brukar använda när jag försöker tala om för någon att jag gillar den. Typ man kanske gör en låt till den personen eller bränner en skiva. Eller tillverkar någonting, jag vet inte. Ta någonting som du är bra på och försök att förmedla det i någonting som du kan ge till personen kanske. Typ. Sen kan du ju fråga ifall ni ska gå och ta en fika eller bara ses och plugga tillsammans. Fråga ifall hon har Facebook eller någonting så du kan adda henne eller någon annan community. Du kan ju fråga henne om hon har QX till exempel. Får du reda på direkt så här. Nej, absolut inte. Eller typ, vad är det? Eller nej, eller ja. Så det är ju bra. Och då märker du direkt ifall hon gillar killar eller tjejer eller både och. Så kan du börja och liksom interagera med henne på de här community-sidorna lite grann. Och sen så får man se vart det leder någonstans. Jag önskar dig lycka till, Rebecka. Då går vi till nästa fråga. Det går en tjej i min klass som jag kanske är kär i. Jag är inte säker. Jag går i sjuan och är osäker på vad jag tycker. Det var länge sedan jag var kär och jag minns inte riktigt hur det kändes. Jag vet inte om jag är kär eller om jag är mer typ imponerad av henne. Hon är väldigt cool liksom. Det tycker alla. Hade det varit en kille hade jag, då hade jag kanske sagt att jag är kär. Men nu när det handlar om en tjej så vet jag inte. Jag har aldrig känt något för en tjej förut. Hur skulle du beskriva känslorna man har när man är kär? Jag kanske kan jämföra det du säger med mig. Okej, men alla känner ju olika när de är kära. Jag blir ju helt galen. Jag kan inte sova, jag kan inte äta så mycket. Jag tänker bara på den här personen hela tiden och ältar personen med alla mina kompisar så här hela tiden. Typ. Men skulle du vara någonting annat än straight så är det inte konstigt att du känner så här. Eftersom du är väldigt ung fortfarande. Jag kom ju inte på att jag var homosexuell förrän jag gick i åttan. Slutet av åttan var det. Och jag tror att det är rätt vanligt att man börjar inse det i senare delen av högstadiet. Eller kanske ännu senare liksom. Det är väldigt olika så. Men när man går i sjuan så då kan man nog börja känna lite grann som du gör. Om du nu skulle vara bi eller lesbisk och tycka om tjejer också så. Då är det nog nu man börjar känna det lite grann. Jag tyckte nog också att tjejer var coola innan jag kom på att jag var lesbisk. Jag kunde vara liksom lite fascinerad över vissa tjejer och vilja vara med den personen hela tiden. Och Det var inte som att jag kände att jag ville så här pussa personen eller sitta bredvid den eller någonting sånt. Utan det var mer att jag ville vara med personen fast jag inte riktigt visste varför. Jag var liksom nästan lite besatt så att säga. Men det är mycket möjligt att du är kär i den här personen. Men kärleken förändras ju när man blir lite äldre. När man är ung och när man inte har haft sin sexuella transformationen eller vad man ska säga. Så känner man kärlek på ett annat sätt lite grann tror jag. Alltså man tänker inte att man vill ha sex med personen. Och man tänker liksom inte på det planet. Det här närhetsplanet på samma sätt.
när man är ung så vill man väl bara vara med personen så här, jag vet inte, vara tillsammans för att det är mysigt och intressant och det är kul att vara tillsammans med någon. Det är också en popularitetsfaktor typ. Är man tillsammans med någon så är man cool och då är man inte ensam. Och så. Eller när man börjar närma sig slutet av högstadiet, början av gymnasiet lite där, så brukar man ha tankar om sex ännu mer än förut. Och då börjar sin sexuella läggning att bli den sexuella läggningen som man faktiskt har, kan jag tänka mig. Eftersom det heter ju sexuell läggning. Och när man är ung så är man ju inte sexuell på det sättet som man är när man är äldre. Så jag vet inte vart du är i den här härvan, eller vad man ska säga. Men jag själv tror att det var ju för sig kanske i sjuan som jag började känna mer än bara att man ville pussas med en person. Utan att det var mer, man ville typ göra allt fast man inte vågade eller liksom så. Jag vet inte. Men jag tror att du kommer komma underfund med vad du är och hur du känner, om du är bi eller lesbisk eller om du gillar den här tjejen eller inte och så. Jag tror du kommer komma underfund med det ganska snart faktiskt. Sen så är det ju klart att det blir en jävligt jobbig procedur och situation som du kommer hamna i då. Eftersom det är aldrig enkelt, alltså, eller det är sällan enkelt kan jag säga, att komma ut som någonting annat än normen och att vara något annat än straight liksom. Men jag önskar dig lycka till med den här tjejen och med dina känslor. Och jag hoppas att du fick reda på lite mer vad kärlek kan innebära. Då tar vi nästa fråga. Hej, jo jag har en fråga. Det är så att jag precis har kommit ut för min familj. Jag har liksom kommit ut för en och en. Så igår kom jag ut för den sista av mina syskon som inte visste var hans flickvän. Men min familj vet alltså, mina vänner vet, jag är öppen i skolan och så. Men jag undrar vilka mer bör man berätta för? Ska man berätta för sina farbröder, mostrar, kusiner också där? Jag skulle nog aldrig kunna berätta för farfar liksom. Vilka har du eller vilka tycker du man ska berätta för och komma ut för? Du får gärna referera till min blogg. Bara vara lisa.blogg.se. Gå dit. Ja. Jag tycker man ska komma ut till de som man känner att man behöver komma ut till. Som man träffar relativt ofta och har en bra kontakt med. Som man känner att det är värt att komma ut till. Jag kan personligen bli ledsen över att inte jag kom ut till min farmor innan hon gick bort. Men jag tänkte väl inte att det var så jättenödvändigt att komma ut till henne. Eftersom hon har en helt annan syn på det. Alltså det är nästan det är som så konstigt liksom. Eftersom det var olagligt på hennes tid eller man ska säga. Och det skulle kännas konstigt att berätta det. Det känns som att i hennes ögon skulle det vara som att man berättade att man typ var en tjuv. Eller att man var kriminell liksom så. Och det är svårt att förklara för någon som är från en helt annan generation. Men jag tror inte att hon hade brytt sig egentligen. Det var nog bara jag som var jävligt feg. Jag tror att jag ville att jag skulle göra det för hennes skull. Hon fick inte veta någonting och det var för hennes skull så. Men egentligen var det nog mer för min egen skull. Och jag ångrar det nu liksom. Väldigt dumt. Min mamma berättade ju till mina släktingar istället för att jag skulle göra det själv. Vilket kändes jävligt bra. Och det kan jag ju tipsa dig om. Att du säger till någon av dina nära och kära ifall de kan berätta för dina andra släktingar åt dig. Så slipper du göra det. Det kanske blir lite awkward de 2-3 första släktträffarna. Men sen så tror jag nog att det kommer lugna ner sig. Om de andra i din släkt har tagit det bra så lär de också ta det bra. Man får vara lite extra försiktig med de som är äldre bara. Så att det inte blir några konstiga tankar och frågor som de får. Eftersom de kan ha en helt annan bild av homosexualitet ifall de inte har mött den innan liksom. Nej men man kommer ju ut hela tiden typ till gynekologer och arbetskollegor och kompisars kompisar och ja men hela tiden så kommer man ju ut. Jag kommer ju ut varje dag. Jag kommer ut nu. Hej, det är Charlotte, jag är lesbisk. Så men alltså det är en procedur som aldrig tar slut. Nu har du kommit ut för dem som är ja men läskigast och svårast att komma ut till. Ja, de
sina liksom äldre släktingar kan vara jävligt svåra och så också, men jag tror ändå att det som är allra svårast är att komma ut till den som står den absolut närmast, vilket ofta är ens mamma eller pappa eller bästis och så. Och det har du ju redan gjort, så grattis. Okej, nu kommer sista frågan för den här Fråga Challe-episoden. Okej, hej. Jag har en fråga till Fråga Challe. Jag är 14 år och vill träffa tjej. Eller i alla fall andra homo-bisexuella tjejer. Men vet inte vart. Jag är ganska blyg så jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Har du några tips på vart man kan träffa tjejer? Vart träffade du homo/bisexuella tjejer när du var yngre? /Olivia. Ja du Olivia. Om du bor i Stockholm så kan du besöka Egalia. Som jag gick på när jag kom ut. Det är en ungdomsgård för homo, bi, trans och queer ungdomar som ligger på Sveavägen. Och då går du av vid Rådmansgatan. Så hittar du dit till RFSL-huset. Det är ju rätt mysigt. Du kan ta med dig någon som, om du har kommit ut för någon av dina vänner, så kan du ta med en sån vän. Det gjorde jag. Jag tog med den enda personen som jag kände att jag kunde ta med till ett sånt ställe. Den första personen som jag kom ut till. Och ja, det var det första stället jag träffade andra homo-bisexuella tjejer på. Sen kan man även gå in på qx.se. Du är nog väldigt ung. Alltså du är lite för ung tror jag för den sidan än så länge. Det är i alla fall en community och jag vet inte om de har ändrat nu så att man kan vara yngre. Men annars tror jag att man måste vara 15 för att kunna ha en sida där. Men du kan testa det. Sen så kan du även kolla på olika grupper på Facebook. Det finns ju till exempel The Gayness in Sweden. Där kanske det finns några som är lite yngre som du kan snacka med. Sen finns ju även RFSL Ungdom. Även om du inte bor i Stockholm så har ju de oftast så här träffar. I de lite större städerna i hela Sverige så har de träffar ibland. Man kan träffa folk av samma ålder typ och samma genre. Ja, jag kommer inte riktigt på någonting mer här. Men jag tycker att ni som är unga och homosexuella och bisexuella, ni kanske kan skriva en rad eller två, antingen här på YouTube eller på min blogg till Olivia då, vart ni träffade era lesbiska och bisexuella tjejer eller kompisar och så. Det var allt för mig. Vi ses nästa gång. Jag har en massa fler frågor att behandla så jag behöver inga fler frågor just nu. Men nästa gång ska jag prata om bland annat sex och om att komma ut i skolan lite mer så. Vi ses då. Hejdå. Vara lesbisk.nu